folk har ju planering och håller på att planera och tittar över sin ekonomi. Det är ju så. Och försöker betala mindre skatt än det var tänkt egentligen enligt det svenska skattesystemet? Ja, det här är ju problem med det svenska skattesystemet. Det är ju så vansinnigt höga skatter i det här landet. Enligt honom själv har han betalat 180 miljoner kronor i skatt i Sverige och Tyskland bara sedan 2010. Jag tycker jag har gjort rätt för mig i Sverige. Mer än de allra flesta andra. Hur att du har betalat mer skattekronor räknar menar du? Ja för fan, jag har betalat för minst 1000 skattebetalare. Vad betyder det för samhället om varje individ bara ser till sitt eget bästa i den här frågan? Ja, det finns ju alltid en egoism i det hela. Och, man frågar ju sig också, betalar man in 20-30 miljoner per år? Vad fan får jag för pengarna? Får du inget för pengarna menar du? Inte mycket. Va? Nej.